Så Sverige igen. Konst kan få människor att börja prata med varandra och det kan företag ha glädje av för att till exempel få personalgrupper att fungera bättre. Sedan början av 2000-talet så finns projektet Airis i Västsverige. De samarbetar med näringslivet och en arbetsplats som har anlitat dem är papperstillverkaren SCA i Lilla Edet. Vi är en avdelning här där vi kör detta projektet som är, vi är 83 personer som jobbar 5 skift, alltså dygnet runt. Och det är klart att det kan vara svårt att få en väl fungerande kommunikation. Och just det här projektet såg ut att det här skulle kunna vara ett intressant, en intressant grej att driva det här och försöka se om vi kan göra någonting åt det. Jag var väldigt skeptisk, det var jag. Jag visste inte riktigt vad det skulle leda till egentligen. Ja, vad ska jag säga? Det var ett nytt tänk. Det var lite konstigt. Det var det verkligen. Airis har funnits sedan 2001. Hittills har drygt 40 företag nappat på att samarbeta med en konstnär från Skådebanan för att använda kultur som en del i organisationens utveckling. Vad krävs av en arbetsgivare för att anlita er och komma på tanken överhuvudtaget? Det krävs mod. Det krävs mod och en förståelse för att konst handlar om någonting annat än tavlan på väggen och biljetten till en föreställning. Det handlar om idéutveckling och mänskligt växande och det är en kärnfråga för utveckling idag. Och att veta var man ska gå någonstans för att få råd. Och när man kommer till oss kan man, alltså vi kan se det i hela kulturlivet. Vi har inte spelat ingen roll om du går till operan eller om du tar in en teaterkonstnär eller en dansare. Det är att ta in kulturen som utvecklingsfaktor som är kärnfrågan. Förutom filminspelning ingår en väggmålning i projektet. En målning alla på avdelningen ska få vara med och måla på när de får en stund över. Sen snackas det om att en skrotskulptur ska uppföras till minne av projektet. Ett projekt som startade för ett halvår sedan och som upphör vid årsskiftet. Och det verkar som om det kreativa idéarbetet hittills varit minst lika viktigt som de konkreta projekten. Man bidrar med något som aldrig skulle hänt här annars om inte Airis fanns. Och det märks att de är ju... Först finns en stor skeptism alltid när man kommer så här utifrån. Sen när man fått med sig gänget och den här stora tröskeln så... Det är en riktigt häftig resa att se hur folk öppnar upp och ser möjligheter och plötsligt växer inför varandra också. För nu har vi alltså ett helt annat prat vid kaffebordet, att nu har vi ett gemensamt delmål och mål framför oss. Så det blir inte det vanliga tugget så att säga då. När man snackar skit om de andra skiften. Ja precis, det har ju försvunnit i och med detta va, helt klart. Många människor som man inte hade en aning om vilka knäppjökar de har runt ut så här. Faktiskt. Som släpper loss. Mm. Just i det här projektet också så har vi ju folk från de olika skiften möjligt att mötas under helt andra former. Och det har gett intressanta resultat. Alltså. Mm. Detta möte mellan företag och konstnär är och ska vara ömsesidigt. Tanken är inte bara att den konstnärliga kompetensen ska in i näringsliv och arbetsliv. Utan att näringsliv och arbetsliv i sin tur ska inspirera konsten att utvecklas. Ja, det är det jag sitter och tänker på i bakhuvudet medan vi jobbar med det här. Hur kan jag ta detta vidare in i danskonsten då? Här inne figurerar ju en mängd robotar som rör sig härsan och tvärsan. Och de här pappersrullarna, det är så estetiskt tilltalande tycker jag. Så jag har en massa idéer och så får vi se vad det blir av detta.